Hur går det? Du behöver inte känna att du ska vara med lite hela tiden. Efter. Nej, men det behöver ju vi. Och nu är jag satt på att göra vi, då gör jag vi. Ja, det är jättebra. Jag har gjort fel, eller? Ja, det vet ju själv, Lina. Men vad då för något? Vad är det jag har gjort då? Ja, för det första så skulle du ju ha kört ut mig och mocka skit igår när jag var mitt uppe i maten och skulle laga middag. Och du som är i köket, du släpper ut hörnen över 11. Eventuellt mocka hästskit på gården måste vi göra. Eller det där med hästskiten. Det var väldigt otur att du tog det just när vi skulle göra mat. Du sa att det skulle göras innan kvällningen. Ja, ja, precis. Innan kvällningen. Innan kvällningen. Mm, just ja, det. Då kan man göra på morgonen, man kan göra på lunchen, man kan göra när som helst. Ja, men du sa det inte på morgonen, för då hade jag börjat med det innan jag började med köket. Jaha, jag menar att du får göra när du vill under dagen, bara det är gjort innan kvällen. Hur ska man hinna göra allt det? Det tar ju över 2 timmar att mocka ensam. Ja, det var därför jag frågade om jag skulle hjälpa dig att mocka igår. Jag frågade om jag skulle hjälpa dig att mocka. Ja, jag var tillräckligt förbannad för att vara ensam och tänka. Ja, okej. Okay, men det kan inte jag veta. Jag hade ingen aning om det. Jag har ingen tankeläsare. Hon hade fått en enda uppgift. Det var att sköta köket. När man sköter köket så ingår det även mockningen till hästarna. Jag menar, hur svårt ska det vara att mocka? Jag har häst själv. Jag vet hur lång tid det tar att mocka. Jag mockar min hemma på 10 minuter. Hon håller på i flera timmar. Alltså mocka och sen hålla på att laga maten. Det men det känns tar ju inte 12 timmar att laga mat alltså. Det tar inte 12 timmar att laga mat. Om jag säger det här och det här ska vara gjort idag. Då får man ju organisera själv vart man ska börja med. Ja, men du måste vara tydligare. Vad är det jag ska vara tydligare med? Du sa efter lunch att jag skulle mocka. Okej. Okay. Hade du sagt det på morgon så hade det redan varit gjort innan jag började. Jag tycker det känns väldigt löjligt att jag som är yngst på farmen ska behöva leka mamma till allihopa. Jag orkar inte vara någon minipolis. Jag tycker det bara är sjukt. Nej, men då håller jag för mig själv och jag jobbar för mig själv. Ja. Jag bryr mig inte om några andra tjejer. Jag skiter i det. Ja. Folk blir ganska sura på att hon ska få gå iväg och göra lite som hon vill. Får hon inte det, då blir hon förbannad. Säger att folk ska få en rak höger. Det är inte schysst. Hör jag någon som snackar skit bakom ryggen på mig? Nej, men det då åker de på rak höger. Ja. Sen går jag. Ja. Jag tycker att hon ska åka hem faktiskt, tyvärr. Jag har sagt åt alla andra tjejer att vi sköter oss själva. Jag tycker inte att jag och Yvonne kom fram till något speciellt mycket. Hon är bitter, det går inte att prata om en bitter människa. Man får helt enkelt vänta på att det rinner över. Rinner förbi bara och ta det då. Det är därför jag vill ha det klart liksom. Ja, men nu har jag ju sagt det och det är utagerat. Nu skiter vi det här. Bra!